Dual the Gaming Extra. Oj, hej och välkommen! Hej. Jag menar, hej. Hej ska du vara. Ja, vi har spelat med Whippy-Dippen. Hej ska du... Fan, vad slämmig min micke. Vad är det här gjort? Varför är du slämmig? Jag har ju... Vem är det jag har på tråden? Ja, det är Björne. Nej, men lille vän, har du gått och blivit Björne på senaste dagarna? Jag har gått och blivit bebisbjörne. Jag har fan glömt bort hur man spelar det här spelet. Hörru du! Hur mycket kan man glömma bort? Jag fick upp en jävla chatt här. Hur fan kan man glömma bort hur man spelar det här spelet? Det fastnar ju! Helvete, jag kan inte röra musen! Jag sitter fast! Vänta, jag kan komma och sticka kniven i dig. Kom då! Vänta. Kom då, lille vän! Nej, jag missar! Så fort jag försöker använda lasern! Nej! Vad händer? Så fort jag använder lasern så börjar den chatta! Nej, ja, men det är för att du har högerklick, gör sådär. Tryck på escape, keybindings. Och så går det ner på mouse. Ja? Mouse vadå? Din mamma är mouse. Vad gör du för något? Open chat står det ju längst ner där. Open chat. Tryck på vilken jävla knapp som helst där. Så, back. K som i K-läge. Nu kan jag blända dig. Nej, jag... Fuck! Varför försvann du, pappa? Vi får ta en liten paus här. Återkommer vi alldeles strax. Och det där hobbiten har ingen koll. Nu kan vi ta det lite lugnt här innan vi... Ja, jag är lite lugn. Nu ska vi vara lite lugna innan vi anklagar varandra här, tycker jag faktiskt. Ja, vadå? Vad menar du? Nu är det så här, min son. Jag är inte din son! Så jävla vrickat att kalla dig för son när det är en stor björn alltså. Men okej, nu är det så här, min son. Jag är hårig. Du är hårig? Ja. En gång när du var liten. Ja. Mindre än vad du är nu. Vad är det du gör? Nej, sluta upp med det där! En gång när du var mindre än vad du är nu. Ja, vad roligt. Då skulle jag tolka dig i röven. Jasså. Nej, men det skulle jag göra. Jag tog bort blöjan, då hade du skett ner dig. Ja, vet du vad? Nej, det är faktiskt sant. Du hade bajsat ner dig. Och jag skulle ta bort blöjan och vet du vad nu du har gjort då? Förlorar du, gubbjävel! Vet du vad du har gjort då? Nej. Då har du... Åh, helvete. Då har du... då har du fastnat bajs i ditt hår. Nej, min päls heter det. Pälsen heter det. Det, päls, ja. Det heter inte hår. Nej, päls heter det. Björnar har mycket päls. Gud, vad rökt jag blev. Björnar har jättemycket päls. Ja, vi älskar blåbär. Det gör ni, ja. Ja. Hörru du! Nu är det så här, min son. Ja, fast nu är jag din son. Eller din pappa. Pappa Björne. Ja, vad är det? Pappa Björne, vet du vad? Nej, det vet inte jag. Men du och mamma låg... När du och mamma... När jag var... Du är adopterad, käften på dig. Du vet ingenting. När jag var liten, då hade vi ett stort hus på landet, vet du. Ja. Och så då kom det en gång, så kom det en stor björnfamilj och så la de sig i huset och så åt de upp all våran honung. Är det du som är guldlock? Jag är pojken med guldlyxorna. Det. Blöjan. Kolla, pojken med guldblöjan. Bebisen med guldblöjan. Vad kommer ut ur din blöja då? Guldklimpar. Ja, vad gott. Eller? Små guldbär. Vad gott. Det är små blåbär som kommer ut. Ja, jag älskar blåbär. Pappa Björne, vet du vad? Vad är det, gubbe? För en gång när jag var liten. Nej, men vad fan gör du där? En gång när jag var mindre än vad jag var nu. Ja, vad då? Då åt jag snigel. Jag åt upp en snigel, pappa. Han låg, för han låg på golvet och sniglade sig. Vart är du? Hörru du, den där lämnar du borta. Pappa, jag är här, pappa Björn. Ja, där. Pappa Björn, jag är här. Vart är du, pappa Björn? Ge mig maskin! Ja, men ditt gamla trötthåll! Ditt gamla hoskentopp! Pappa Björn, jag spassar i luften. Det gör du. Kan pappa du? Björn, jag är som en liten affeltruck här. Vad är det som har hänt med mig, pappa? Varför är du så dålig? Det är för att jag är din son. Nej, det men... låter inte riktigt som min son att vara så pappa, dålig. Pappa, vet du vad? Tycker du om honung, pappa? Jag älskar jag honung. Jag älskar honung. Jag tycker om honung när det är blomhonung. Nej, men du, ditt gamla trötthål. Jag tycker också om papper. Jag tycker om pappor. Så
som i pappor, inte papper. Jag tycker om papper. Hör du, ditt gamla hål, du mår ju dåligt. Fan också, jag kan inte öppna någonstans. Du har ju låst överallt. Du är dålig, unge. Vart är du? Käft, så lever du längre. Hör du? Tyst! Ge tyst, pappa! Nej, pappa, elak fetto! Björn! Björn Pälsröv! Sluta med det där! Du ska vara snäll mot mig. Pappa, vet du vad? Nej, det vet inte. En gång när du var liten. Jag har också varit liten. Då hade du små tassar. Ja, det hade... Ja, men du, ditt gamla trapphål. Då var du små tassar, pappa. Och de... Då men tassade sluta! Du, då tassade du runt, pappa. Ja, jag tassar och, alltid. Och sluta! Vad jag stängde jag av den själv. Du mår inte bra. Nej, jag mår jättedåligt, pappa. Och jag vet du vad? En annan gång när jag var ännu mindre än vad jag är nu, på min Bråkmakargatan i stan, då var det en annan tjej som inte tyckte om mig. Och då sa hon så här, du är ful barn. Det finns inga tjejer som tycker om dig alls. Nej, jag sa ju det. Hon sa, jag sa ju det! Hon tyckte inte om mig, så hon sa så här, vippidipp, du tycker jag inte om dig faktiskt. Och varför jag mådde, sa hon så då? Ja, för jag tyckte inte om mig. Vart tog du vägen? Det är för att hon inte tyckte om mig, sa jag ju. Ja, men vart tog du vägen? Du måste lyssna på vad jag säger. Ja, men du går ju runt och är grön. Pappa, du måste lyssna på vad jag säger, pappa. Ja, men du har ju, du har ju druckit konstiga saker. Ja, fy fan, jag drack den där honungen som du lämnade i garderoben. Men det var inte honung, det var till mamma. Det var det, ja. Det var ju ofantligt otrevligt. Ja. Nu är du mitt barn, så ska jag visa dig hur en riktig pappa reagerar. Ja, berätta hur du är en riktig pappa. Oj, förlåt mig mitt barn. Kan hända att jag drog en liten rap där. Ja, det gjorde jag faktiskt. Det var inte så liten rap. Förlåt föräldrar som sitter och kollar på detta. Varför tittar de på det här? Ja, det kan vara fan med undra. Har ni inget bättre för er än att sitta och kolla på två medelålders gubbar? Du spelar... kan vara medelålders och gubbe. Och Björn, menar jag. Björne och hans vän. Ja, du är branka. Du är en planka. Tyst. Ska vi se. Varför är du så otrevlig? Vad gör du? Vart är du? Jag är hemma hos mig i min krubba. Det är det, ja. Har du letat upp mammas leksaker? Jag har jobbat på det. Hörru du, gubbe! Ditt jävla snuskunge! Jag vannade! Det var ju precis så jag hade tagit det där. Det hade du gillat. Åh, nu är det alldeles rökt framför mina ögon. Fan, jag börjar bli i huvudet här. Du har för dålig syre. Varför andas du så tungt? Nej, det vet inte jag. En gång när du var... När du vägde lite mer. Ja. Då lekte vi så här boll i och hoppa i vattnet. Boll, vad heter det? Vad fan heter det? Vi har hoppat i vattnet. Det är kanonkula, pappa! Ah! Det är kanonkula, det skvätter vatten överallt! Du gillar när jag skvätter på det. På vatten! Och pappa, vet du vad, när vi lekte kanonkula en gång i poolen? Vad gjorde du då? Då hoppade du i poolen och då... Ge mig den förbannade gaff! Pappa, då hoppade vi i poolen och när du hoppade... Du ska inte ha någon jävla gaff! Hörru du! Nej! Vad roligt vi hörde! Då hoppade vi i poolen! Och då eftersom du var stor och klumpig... Smoke detector button! Så försvann allt vatten! Och det var ingen som fick vatten i poolen! Pika käft! Pika käft! Nej pappa, varför är du så jävla... Varför är du så otrevlig, pappa? Jag kan ju fan inte lägga ner den! Varför är du så otrevlig? Hörru du! Nej pappa! Varför är du så... Hörru du? Varför är du så taskig, pappa? Jag får inte leka med några roligheter överhuvudtaget. Du är så himla dum. Du ska inte leka. Du ska tro. Du ska tro det var sommar. För nu kommer fjällräven snart. Du mår inte bra. Pappa, jag mår med pappa Björne. Ja, var? Vet du vad? Vart är du, gubbjärn? Ja, vet du vad du tycker om, pappa? Jag tycker om blåbär. Nej, vet du vad du tycker om, pappa? Du tar ju bort hälsan på dig! Pappa, vet du vad du tycker? Kan du hålla käften och svara på vad du tycker om? Ja! Pepparkakor, pappa. Jag älskar pepparkakor! Pepparkaksbjörn tycker om pepparkakor faktiskt, pappa. Det vet jag. Jag älskar pepparkakor. Du vet inte vad du älskar. Du har... Jag älskar din mamma! Du har problem med känslorna, pappa.
Nej, det har jag inte. Ja, det har du faktiskt. Kan jag få bara peta in lillfingret lite här i Nej, hålet? Nej då! Jo. Var är du ditt jädra barnarsle? Jag sitter fast. Pappa. Ja, vad är det? Vet du vad? Jag kaxar inte. En gång när jag var lite äldre och skulle prata med bebisröst. Ja, vadå? Fick jag så jävla ont i halsen, pappa. Varför har du ont i halsen? För att bebisrösten skär på mina trådar som spännband heter det, pappa. Det heter stämband, jag ska stämma dig. Åt hela ditt band. I mina trådar. Har du ont i tråden? Flytta det härifrån, ditt gamle mähä. Nej, jag har inget mähä. Kan jag inte gräbba dig? Pappa, varför kan inte jag ta kniven ifrån dig? Man ska inte gräbba. Om du kan ta kniven ifrån mig, jag tycker du är en otrevlig björn. Du måste kolla vad klockan är. Snart pappa, är det fyra. Lyssna på det här, pappa. Björnen sover, björnen sover. Mamma, du är duktig. I sin avföring. Ja, men hörru du. Han har gått i det. Jag tycker du är otrevlig. Han har gått i det. Han har gått i... Du är så jävla dålig. Det är som alla de nya... Pappa, det är som alla de nya låtarna. Det är så här... Det är bara samma saker hela tiden. Nu tar jag den här A-et här och så sticker jag på ett A-möte, pappa. Jag vet inte vad med dig längre. Vad är det? Ge hit den då. Kom här. Här upp. Ja, vad fan? Pappa, sluta nu då. Hör du barnet? Du glömde klossen. Gamla trappor. Jag sprang igen, pappa. Varför kan inte jag... Varför kan inte jag grabba saker, bara du? Därför jag är större och bättre än dig. Varför kan bara du grabba på saker? Jag vill också grabba. Jag grabbar på mamma din. Pappa, varför? Nej! Jag vinner! Jag hatar det här skit, nu vet inte jag vad med längre. Ja, vad roligt vi har haft det. Nej, det har vi inte. Du låter mig inte ha skoj överhuvudtaget, tycker jag. Jag tycker du är lite upprörd nu. Jag får inte vinna någonting här ju. Du har ju vunnit 140 centimeter i livets lotteri. Du kan vara ett lotteri. Ja, vad roligt vi har haft det. Ja, du glömde jag. Hej, hej! Ja, tack så mycket för att ni har tittat. Och lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och så får ni besöka den där lilla Vippit också. Hobbiten? Nej, vadå Hobbiten? Ja, det har jag aldrig sagt. Det har du aldrig sagt, nej. Nej, aldrig. Du är som en liten snigel. Hej då! Hej, hej! Är det din pappakaka? Söt och snäll. Ja, det är jag det. Käft. Ja, jag såg minimappen där. Jag trodde fingret hade tappat bort sig där. Åh, shit, pomfrit. Vilken tuta du har. Tack. Jag vill köra sportklassik! Ja, det vill du. Det är tråkigt att man inte kan välja. Fingra ditt jävla tratt! Har han kört på det redan? Nej, han står ju och tutar som om vi spelade en sovi-race här. Ja, just det. Oh! Det är jag som tutar i svängarna. Ja, i fan ju tuta som om vi sovi-race! Oh. Oh! Tjalalala. Man har så underbar kontroll med Sanchezen. Ja. Säger jag nu. Oh! Vad i helvete sysslar du med? Det där ska du dra ner på slow motion. Det där ska jag klippa bort. Du ska... Skulle du klippt in slow motion på det hade du fått 55 tummar. Fett och fem tummar upp på. Nej. Amen. Jo, tumma upp för underbar knockning. 55 var ju inte så mycket. 1000. Jaha. Så hade det kanske varit. Ja, det är sant. Om man får rätt på det! Och. Oh! Nice, det tutar jag. Finken håller på att knuffas här och håller på. Amen. Jag vet inte vad han vill. Han gör en softis alltså. Ja.